Inflationen sjunker, men inte lika snabbt som vi trodde och det vi ser nu är att det är vissa priser som igen ökar. Vi ser att bensinpriserna når en toppnotering i år. Vi ser att energipriserna är på väg upp efter sommaren och vi ser att matpriserna faktiskt kan vända uppåt igen. Många varnar för det, så att vi är inte ur inflationen. Den fortsätter att vara hög men är något lägre än förra året, så det är otroligt viktigt att få ner inflationen nu och att det finns en ekonomisk politik som stöttar vanligt folk som har det väldigt tufft med räkningarna just nu. De löneökningar man fått de senaste tio åren, de är i princip borta nu därför att inflationen har gröpt ur plånboken. Och det här betyder att det är mycket svårare för många hushåll att betala räkningarna i slutet på varje månad därför att lönen inte räcker lika länge som tidigare. Och det är därför det är så viktigt för oss socialdemokrater att bedriva en ekonomisk politik som också stöttar vanliga hushåll som har det tufft genom den här krisen. Inte som regeringen, sänka skatten framförallt för de med de högsta inkomsterna. De satsar 13 miljarder i förra budgeten på de med de högsta inkomsterna istället för att garantera välfärden och se till att stötta till exempel barnfamiljerna. Till exempel vi har föreslagit höjda barnbidrag, ett stärkt underhållsstöd för alla ensamstående, inte minst mammor som har det väldigt tufft att få ekonomin att gå ihop. Och nu har vi också presenterat en, egentligen en skatteväxling där, där bankerna får med och betala mer och så sänker man skatten för alla som jobbar med vanliga inkomster och även de med sjuk och aktivitetsersättning. Och pensionärer framförallt skulle jag bedriva en aktiv finanspolitik så att man ser till att inte den här inflation och kostnadskrisen skapar en välfärdskris. Regeringen är på väg att skapa en sjukvårdskris. Vi har underskott i alla sjukvårdsregioner, stora besparingar på gång därför att regeringen inte har gett besked om välfärdens finansiering. Och vi ser samma sak i skolverksamheter runt om i Sverige där kommuner nu tvingas till lägga sparbeting därför att regeringen inte har skjutit till de pengar som behövs. Då hade vi gjort helt annorlunda. Vi hade ju valt att dubbla finansieringen av statsbidragen i vår senaste budget. Och nu framöver så tror jag att det är jätteviktigt att också stötta vanliga hushåll, för de har fått det mycket tuffare med inflationen, med matpriserna, med räntebetalningarna och då är det rimligt att också genomföra en, en skattesänkning för vanligt folk, inte för dem med de högsta inkomsterna. Ja, tyvärr. Regeringen har ju inte gett sjukvårdsregionerna de pengar de behöver för att hantera den här höga inflationen. Så nu är det region efter region som planerar stora besparingar i sjukvården. Oavsett politisk färg, om det styrs av en socialdemokrat eller en moderat, så planerar man besparingar. Och det är därför de har krävt att regeringen måste ge besked. Hur mycket pengar blir det nästa år? Men regeringen har inte gett besked, så det här är en hemmakokad soppa som regeringen har gjort. En sjukvårdskris som är utlöst av att regeringen inte har gett kommuner och regioner tillräckligt mycket pengar för att hantera kostnadsökningen. Ja, det går om man gör andra prioriteringar. Vi visade ju redan i vår förra budget att det gick att fördubbla statsbidragen till kommuner och regioner. Vi har föreslagit att man ska byta princip för välfärdens finansiering och se till att inflationsskydda välfärdens grundfinansiering som en bottenplatta för välfärdsfinansiering. Vi har föreslagit att man borde släppa statsbidragen mer fria så kommunerna och regionerna kan använda pengarna man får från staten rakt av för att se till att backa upp både sjukvården och skolan. Så det finns saker att göra, men regeringen har varit passiv och det har skapat besparingar nu i sjukvården och skolan. Och nu är det en stor press på regeringen när de ska presentera sin budget, om de faktiskt ger dem resurser som krävs för att undvika fortsatta besparingar nästa år.